Ja, välkomna till Leksands Sanna Gamugn som vi nu har murat igen efter att ha suttit i knappt 2 dagar och packat krukor in i. Och så här ser igenmurningen ut till det där öppningshålet längst fram. Det är ett övre hål med en lucka framför som är lätt att få upp, och sen är det ett undre hål som jag byggt det lilla huset framför. Och det är för att hjälpa till under den första delen av bränningen när vi ska ha den lilla elden. Den lilla elden är väldigt viktig för att vi kan inte kasta in ved i det övre hålet just nu, för det skulle helt enkelt göra att krukorna som står innanför blir utsatta för väldigt hög temperatur väldigt fort. Utan vi får göra en liten brasa först här ute. Och här är lite bilder ifrån tändningen. Så att under det första, nära nog dygnet så eldar vi ganska mycket och primärt i det här hålet. Och det kan visa sig att det kan vara rätt krångligt på många vis. För att ved innehåller så himla mycket energi. Och vi vill inte stiga för fort i temperatur, men samtidigt vill vi inte att det ska ryka en massa. Så det är en svår balansgång av att elda små stickor och sitta där och mata i långsam takt för att få ugnen att stiga på ett bra sätt. Och eftersom ugnen är så stor och så konstruerad så är det just utjämningen av ugnen som är det kluriga. Det kan mycket väl stå 200 grader på pyrometern, men det innebär att det är 400 på något ställe och 50 grader på något ställe i ugnen i det här läget. Och här har vi kommit lite längre i bränningen. Kommit upp mot 600-700 grader och vi har börjat kasta in ved genom det större hålet som ni såg där. Och ni såg också krukorna stå där inne. Och vi ska röra oss upp på sidan här så ska ni få se vad jag mäter ugnens temperatur med egentligen. Om vi tittar in här i hålet så ser ni att ser ni den glöden som är där inne. Den kommer ju enbart utav att vi har kommit upp i en temperatur som rör sig runt 800 grader. Någonstans där är det synligt, ganska tydligt att det glöder i ugnen. Och man kan till och med uppleva det redan vid 600 grader. Och pyrometrar, de är inte att lita på i den här typen av bränning och har aldrig varit det, så att det är någonting man har med sig, utan det är bara en fingervisning på att om man är på väg uppåt eller neråt. Och våran pyrometer i det här fallet, den visar 100 grader fel. Och så någonstans under bränningens gång där lite runt 800 grader så startar reduktionen och då börjar vi kasta in enbart upp till och det går i ganska mycket ved. Och det är hela poängen. Jag hoppas att vi ska bränna upp minst en 10, 12 till 15 kubikmeter ved. Och när jag pratar just nu så har vi i alla fall eldat upp 5 kubikmeter. Och ni ser ju här hur mycket hon kastar in. Och de här påläggen sker med ganska tät intervall. Jag vågar inte säga hur ofta däremot. Och om vi rör oss åt sidan så ser vi vilket tryck det är i ugnen. Och hur kraftig reduktion det är. Grumligt och svart rök som kommer ut. Och när jag gör det här lilla tricket så ser ni hur lågan flämtar ut. Och det visar hur törstande efter syre den är. Och nu har vi kommit upp då i kägla 8 i bak. Vilket är 1250 kan vi väl säga om vi ska prata om grader i det här hänseendet. Och ni såg att det visade 1100 lite drygt på pyrometern då. Och ni ser också vilken rök som kommer ur skorsten konstant nu då. Ja, nu har vi ju kommit till mitten av bränningen kan man säga. Kvar är att elda några dygn och att avsluta. Vilket jag troligen kommer visa i en ytterligare film. Men jag hoppas att det har varit intressant och tack för er tid.